All-Star, the Fabulous Sports Bar. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Det här jättefartyget, drygt 190 meter långt och 30 meter brett, har ankrat i Umeå hamn. Fartyget är troligtvis det största som någonsin legat i hamnen. Häng med och titta runt ombord i inslaget på vk.se. Den 4 maj smygöppnar en ny restaurang i Umeå. Det är ägarna till Hotell Dragonen som öppnar upp Harriets i Olevis tidigare lokaler. Ja, vi har ju stans kanske bästa solläge på våran veranda här. Sol från lunchtid fram till sen kväll. Och det är bara att ta med sig solglasögonen, kepsen eller solhatten och komma hit och hänga. Nu kan det bli nytt liv i gamla biograf Royals lokaler. Umeå teaterförening och Umeå dansskola vill flytta in och kommunen har avsatt pengar för att undersöka om de fyra små biosalongerna kan förvandlas till repetitionslokaler och mindre scener. Umeå Södra åkte ur elitettan i fjol. Nu är de nya i division 1. Missa inte avspark idag. Tränarna tippar serieresultatet och Hanna Folkesson, lagkapten i Umeå Södra, gästar programmet. Till sist, hetast idag det är den något annorlunda vinnaren, hunden Vicke från Sorsele. Ägarna använde Vickes namn när de spelade i Länslotteriet och tog på så sätt hem 17 840 kronor. Mer om det som jag tagit upp i VK 100 här idag och längre inslag det hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!